Vart vill du fota Queenie? Men jag bryr mig inte. Jag vill bara ha en ljus bakgrund. Hon är så cool, hon bryr sig inte. Alltså. Men hon har en av Sveriges största konton. Hon bryr sig inte. Här kan vi bara stå. Jag får bara köra om oss. Queenie är ju redo för fotodags. Planen är idag att fota 3-4 lux. Och jag är så trött på skiten. Alltså jag är så trött, så trött, så trött. Vad håller du på med? Jag ska lägga upp bilden. Ska du sitta här och huttra så länge? Ja. Okej, hon ska lägga upp en bild. Här är bilnyckeln. Ska vi börja fota då? Gud, varför var det helt plötsligt så jävla trafikerat här nu? Hallå. Och om jag bara står? Det var skitdålig plats. Yes, you can go. Go. No, no, no. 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 Gud, han var skitsur. Oj. Ah! Men för mig blir det ju typ fake när man ska fota 4 lux på en dag. För då har du ju faktiskt inte haft på dig det där. Hur många lux har du kvar efter den här som du vill fota? Resan, akta. Alltså jag har kanske 6 men jag kommer nog bara fota 2 för jag orkar inte mer. Alltså vi kanske har fotat 6 sådana outfits den här resan. Det räcker nu liksom. Jag har 86 000 bilder i mitt kameraalbum. Nu kommer en bil, det här kommer aldrig gå. Men de får köra om bara. Lovisa och Lukas tar jävligt coola bilder, men när du ställer dig mitt på gatan, det finns 2 filer, du står på ena filen. Du ska fota på gatan där bilar kör, alltså bilen kan krocka, du kan krocka, du vet allt det här. Men då känner jag bara, det är inte värt det. Hon bara sitter där inne. Ja, riktig pascha, riktig pascha. Jag tycker att du har någon. Det här är ju katastrof. Alltså rakt av, alltihop. Ska jag stå på Biancas bara fota den istället, jag är inte nöjd med det här. Okej. Det är ingen rolig outfit. De vill ju hitta bra ljus, de vill hitta grönska. Och det var ju det där. Oj, hur gick det? Skit. Jag får byta om. Men jag tänker fan inte hoppa ur den här bilen för att stå där och liksom fota. Det spöregnade. Hur slutar det regna? Oh. Tacka gudarna. Nej men gud, jag bara glider ner. Vad sitter du och ler åt där bak? Åt er två. Hur ni orkar. Är du på dåligt humör eller? Nej. Jag är inte bara taggad på att ta en bild här. Jag satt så skönt i bilen kvar. Åh herregud. Amalia. Det liksom regnar och du har på dig lite linne. Ja, såklart. Jag sakta han in för. Rapido, rapido, rapido. Jag dör nu. Ja, vi går nu då. Next location! Wait! Ah! Det börjar spöregna. Lovisa och Lukas kan ju stå 1 timme för 1 bild. Alltså, du kan scrolla så här. Dum, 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 dum. Och det är fortfarande samma paus. Jag ställer mig bara här. Mycket regn. Ska jag fota eller är det tanken? Ja. Man ska alltid ta vara på när Lukas är med för han fotar som en gud. Alltså Lukas. Men gud, sträck på dig. Jag hatar regn. Jag hatar regn. Sträck på dig. Hur ska jag posa? Ska jag ta med din eller min? Jag är jätteobekväm. Och då tänkte jag ändå känner mig fin idag. Jag är på med svart klänning och testar. Men det gick fort. Visst. Någon uppdaterat. Varför gör man en bild svartvit när man har ett klarblått poolvatten och det fantastiska färgerna i byn? Varför sitter de där på långkanten istället för att liksom ligga på gräsmattan? Jag ligger alltid på gräsmattan. Gud vad kul ni ser. Oh, ni har hittat Lukas med mig. Då står han liksom utanför mitt hus. Vin med blå havet där. Alla hus med olika färger. Nej, tar vi svartvit. Är det med dagens ungdomar? Jag vill ju vara där egentligen. Det blev ju sån succé sist när jag följde med till LA. Så att egentligen funderade på om man skulle åka ner och överraska dem igen. Jag brukar ju överraska Bianca och hänga med på semestern när hon inte vet om det innan. Ja, men jag tror att ändå hon skulle tycka väldigt kul. Alltså hon kan ju mig. Skulle om de sitter uppe på nätterna på terrassen och spelar sjömusik, sånt gillar jag också. De solar och badar på dagarna, det gillar jag också. Lovisa och Lukas... De hade kanske inte tyckt att... Jag tror det är dem jag är rädd för. Bianca tycker alltid det är mysigt att vara med mig.
Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!